Hallå mina vänner, välkommen tillbaka! Och nu är det party! Välkommen tillbaka till kanalen med Stärsik, det är jag som är Moj. Vi är på väg in att battla den första Elite Four i den här lilla domen i Indigo Disc. Jag tänkte jag skulle ta mig till eldsnubben här. Eldgrabben, eldpojken som är här borta. Och då tänker jag, vilken bättre Pokémon att ha i mitt team än Seaqueen som den första. Sen har jag Mew som också har vattenattacker. Vi får se, jag har inte riktigt tänkt igenom det här. Jag har inte planerat om jag ska ha jättehöglevlade Pokémon eller om jag har bättre levlade Pokémon. Man kan levla upp mycket. Och det var frågan, det här blir som första gången som jag får veta om hur farliga de är. Jag har ingen aning vilka level så här. Jag har fått lite tips om att jag borde levla upp i Pokémon. Men jag gillar att byta runt dem lite grann, så jag är lite så här, whatever. Så vi får se vilken stryk jag får, men det löser sig. Jag tänker att det blir bra. Hej, hej! Välkommen till Savanna Plaza! Just det, vi supportar Crispin för Elite Four. Och du, Danne, en av BB League Challengers. Ja, jajamän, det gör det. Du måste ge mig 50 BP för du vill... Oh, det var bara 50, det var ganska lite faktiskt. Men okej, är du villig? Absolut. Men jag måste göra en challenge också först, antar jag. 50 BP. Mm-hmm, tack så jättemycket. Hej Crispin, nu är dags trubbel. Ja, order. Ja, order up. Han är en kock, just det. Det är som man lagar på restaurangen. För en till order är med. Ja, jag såg det i kafeterian. Det är du som är Danne, va? Ja, det är personen som får blodet att pulsera, va? Jag ska laga mat och det är min grej. Ja, kom igen. Måste jag laga mat nu? Jag kommer definitivt fejla om det är en grej. Bara, gör en god macka. Jag bara, oh, nej. Du har Magmortar! Den är ju råcool. Jag har sett fram emot en challenger som du, va? Ja, det är spännande att du direkt kommer hit och har challengear folk. Inte konstigt att Kieran och Drayton gillar dig. Men för att vara ärlig så jag är också taggad. Jag ska varna dig då. Min trial är inte lätt, alltså. Du måste göra en jätte spicy, super spicy sandwich, en jättehet macka. Åh, nej. Och det måste vara super duper spicy. Jag gillar som är så, det blir bara brinnande hett, alltså. Okej. Ja, jag förstår vad du menar. Eller du kan inte använda dina egna ingredienser, vet du. Du måste nämligen prata med League Club members här omkring för att få vad du vill ha. När du tror du har rätt ingredienser så kom tillbaka och prata med mig. Ja, just det. Då kommer vi göra en bra... Ska man göra... Jag är ju ingen bra på era mackor. Det visar jag från för tidigare episoder. Så. Ja, men okej. Vart är... Vilka ska jag bäta då? Ja, ge mig en varm minut för att sätta upp allt. En varm minut? Ge mig en hot minute. Det går fort. Men... Ja, okej. Så jag måste fixa ingredienserna. Hur många ingredienser ska det vara? Ja, du måste prata med alla League Club members för att få ingredienser. Du måste göra en jättespicy maträtt. Så är det bara. Okej, hur många ska jag ha då? Alltså, är det tre? Är tre bra? Super spicy. Okej, men ska man inte ha hot peppers då? Finns det något sånt? Hej! Beat me for potato salad. Potatissallad kan väl inte bli... Three ingredients if you bring the right answer. Chili sauce or ketchup? Ja, chili. Jag behöver en gurka. Har du en gurka så kan... Okej, men jag vill ha gurka. Okej, eller snarare, om jag har en gurka kan jag byta. Three if you bring me the right answer. Okej. Du har ingredienser alls. Kom tillbaka till lite ingredienser. Jaha, jag måste battla för att få någonting att byta runt då. Okej, hör du. Besegra mig så får du potatissallad. Okej, men det är inget problem. Jag battlar dig. Du behöver inte vara orolig. Ge mig potatissallad. Ge mig potatissallad. Juliette. Jaha. Camerupt. Seaqueen och Mew. Nu är det. You got toast, my boy. Vi kör en hydropump. Nej, det vet jag inte. Det tror jag räcker, men det är 75. Okej, vi har hydropump. Hydropump, och du gör en skaldjärp camera upp. Jag tror i och för sig Mew är snabbare.
Mew var mycket snabb. Jag glömde bara att Mew är råsnabb. Ja, men det gick fort. Jajamän. Hydropump! Du missade. Åh, avoided attack. No! No discharge! Ah! Det slog mig just att den kanske är elektrisk, ja. Jag verkligen bara, just det, det kanske är elektrisk. Ja, det är klart att de har en sån failsafe. Har jag någon som är supereffektivt? Jo, Hansons! Let's go! Supereffektiva attacker! Yes, där har de! Där har vi dem! Jag tror vi gör en Earth Power, den kör vi på. Och du får göra en Psychic. Earth Power, missar du den också? Levitate! Just det, den flyger ju. Plantan. Levitate. Aj, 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 aj. Flamethrower! Ah, Hansons! Nej! Deras hål brann upp. Inte okej. Okay. Det här går ju inget bra. Jag tror vi har Mew. Sen har vi Meowser. Jag kan komma in och chatta lite grann. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Det här var ju crazy bananas ass, alltså. Det är fine. Vi kör en Sacred Sword. Och en Psychic. Aj, aj, aj. Det här gick inte alls bra. Eller alltså, det gick bra, men jag fick lite mer stryk än jag hoppas på. Hej, hej, hej. Yes. Juliet, då får jag potatissallad nu, va? Åh, jippie, potatissallad. Tack. Mm-hmm. Yes. Ja, oh, visst, salladen går med dig. Tack så mycket. Oh. Vänta, vad? Healar du upp mig också? Får jag inte... Ja, oh, okej, okay, jag måste bara kolla där. Okej, okay, ja, de healar upp mig, det var ju snällt. Okej, okay. Hej hej! Treyu och jalapeno. Ja, men det vill jag gärna ha. Åh, jag saknar två ingredienser. Du får en jalapeno om du ger mig lite prosciutto och olive oil. Ja, men det har jag inte, så det blir svårt. Jaha, marmalade and mustard. Men hur, men jag har ju ingenting att byta med folk. Ni, här borta står det folk. Majonnäs! Här är majonnäs! Åh, oh, du kan få majonnäs om du battlar mig! All right. Let's go. Let's go. Jag ville byta ordning på mina Pokémons. Det var jag fick in i inventariet där, men det gick som det gick. Hej, hej, hej! Pyroar och Well, oh. Oj, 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 okej. Okay. Pyroar och Pyroar, okej. Okay. Vad säger som en Bubble Beam? Och så sen gör vi en Scald. Haja! Ah. John, hur vågar ni sväva ner mig mitt i strid? Inte okej. Okay. Hyper Voice. Ah. Vad blir? Där har vi den. Där har vi den. Gotta defeat them all. Yes. Vi gör en till sån och så gör vi en till sån. Skål! Ah, du klarade det, din buse. Hyper Voice! No, Sequin, no! Inte okej. Okay. Inte min Sequin. Och så somnar Mew, då! Rackars. Ja, men då tar vi in Sanneke låglevelad. Meowser kommer bara chatta. Level 95 om Meowser har gått upp så mycket level, alltså. Jag har haft alltid för att jag ska fånga att få jättemycket XP hela tiden. Ja, det är bra. Det är bra. Vi gör en Sacred Sword. Där, tack. Och vad är det jag ska få nu? Jag blev jätte så här bara, just det, vad är det jag ska få? Let's go. Let's go. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Åh, oh, nej. Jag majonäsade min strid. Åh, nej. Här var majonnäsen. Så är bara... Okej, okay, tack. Tack. Nu healar jag upp den här Pokémons också så inte behöver vara så sur. Okej. Okay. Är du också battle, eller? Tre ingredienser om du ger mig någonting. Oh, potato stuff. Ja, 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 ja. Du kan få potato salad så får jag saker där.
Här får du ingredienser, potatissallad. Då fick jag onion, cucumber och prosciutto. Det var någon som ville byta det här borta, va? Prosciutto. Det var... Var det du som ville ha det, va? En olive oil. Men det har jag inte. Jag har inte olive oil. Rackarns. Vem har olive oil då? Var det inte någon här borta? Du. Nu ska vi se här. Trivia. Would you get... If you mix free... Men du är majonnäs, va? Jajamän. Ja, tack. Tre ingredienser. Ägg, olive oil och vinäger. Ja, men då så. Tackar, tackar. Nu ska vi se här. Nu då? Du vill... Nu har vi det du vill ha, va? Jag kommer inte ihåg vad jag har nu. Nu har vi ha så många saker. De har det. Varsågod. Du har stort hjärta i labben. Tack. Då fick jag jalapeño. Okej. Marmalade. Vad vill du ha då? Either for my marmalade or my mustard. Jag vet inte vad jag vill ha den där. Vad hade du då? Eggs. Om jag har ägg. Absolut. På ägg. Helping of chorizo. Precis. Och vad var det du ville ha? Om man kan ta den ena grejen där borta så. Sure. For chili sauce. Ja. Ah. Okej. Okay. Snyggt. Är det någon som är kvar nu då? Kan jag gå runt eller är det bara byta med sista? Jag tänkte mig inte ens för. Har någon gömt sig här? Det känns som en typisk grej där folk kan gömma sig helt överallt. Där bak har vi en buse. Är du? Jalapenos! Just det. Jag har jalapenos. Om vi kan battla så. And look, you want jalapenos, so I'll give you a choice. Jag kan battle. Jag vill inte ge en massa BP. BP är ju svårt att ta. Inte svårt, det tar en stund, så det är bättre att battla. Jag kan inte ge en massa BP. Är du galen? Jag är jättestark. Okej. Jag tvivlar inte en sekund på att du inte är jättestark. Du är säkert superduperstark. Du har en blossom. Oj, det här var inte den bästa matchupen alls. Oj, nej, det var fel. Bubble beam. Och vi kör då kommer det vatten på den andra ju. Om jag tar ner den här, det kommer jag göra. Nej, det gjorde jag inte. Är den... Nej, okej. Jag tror den ska vara sturdy, men det var den inte. Blossom. Men har jag någon bra mot den då? Giga Drain. Wow, du tog ner hela direkt. Holy moly, det var ju crazy. Har jag någon med en eldattack? Det var trevligt. Kirby kan göra lite gunk. Skickar lite poison. Lite poison. Du har en wild plume. Det var en av de som var min original team faktiskt när jag körde Pokémon. Vi kör en close combat kanske. Okej. Okej. Men den var ändå strong. Ska inte klaga. Moonblast! Det var inte så illa. Sludge bomb. Stopp! Gunkshot! Ja! Där har vi den. Ha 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 ha. Ha ha ha. Vad trodde ni kunde göra där? Vi får mycket XP här alltså. Magmar! Okej. Wow. Classic. Vi kör dig på dig. Och vi kör dig på dig. Wow, jag trodde jag skulle wipa. Jag trodde jag skulle fainta. Stopp. Det här attacken jag inte sett förut. Det var lite coolt. Det var lite fräck. Jag trodde jag skulle åka där också faktiskt. Jag bara hoppas på bandhits hela tiden. Men det är typ inte möjligt. Rackars. Okej. Doesn't affect why. Just det skickar tillbaka samma
Oj då. Mm. Okej, okay. Du kör på den och du kör på den. Nu måste det ju räcka. Vad vi träffar så. Yes, yes, yes. Oh, Alex P. Oh, en miss. Okej, okay, bra. Oh. Det tog så lång tid där så man blir lite osäker ibland om man missar inte. Ha, ha, ha. Så ja. Nu är du. Nu är du. Va? Wow. Det här var inte illa. Vilken styrka. Galet. Och är Chalabenius nu då? Ja, vi får lite Chalabenius här. Varsågod. Ja, jag gillar öppna Pokémon också. Varför inte? Tack. Snyggt. Ska vi se en till buse som har gömt sig här någonstans. Det är en stor ram här i sand. Nej. Okej. Okay. Då ska vi se här. Och det var marmalade och mustard. Mustard behöver inte vara så tajt. Chili sauce och ketchup. Ja, det är chili sauce. Chili sauce jag vill ha. I wouldn't mind the chili sauce I gave you. Åh, jag kan bara byta mellan. Det vill jag inte göra. Nej. Strunt i det. Okej, okay. Men då har vi allting tror jag. Nu har vi allting. Så, hej, är du redo? Ja, absolut. Ja, nu är du. Jag är redo för trubbel, ja. Wow, du, nu är du. Wow. Okej. Jag tror på... Jalapeno. Ja, det är inte någonting mer. Next. Ah. Chili sås. Majonnäs. Vinäger. Jag vet inte. Ska jag ta allting? Jag har ingen aning. Ta den. Ah, okej. Okay. Mm. Det här kommer bli nice, hörni. Mm. Där. Mm. Här har vi det. Här har vi det, hörni. Mm. Let's go. Så det här systemet är fantastiskt. Kolla. Åh, det blir så jämnt och bra. Och vi måste ha mer jalapenos. Ja, just det. Nu har vi den. Så. Och där. Och där. Ah! Det är klart. Tack så mycket. Tack så mycket. Applåder. Vilken macka. Alltså, du vill ju ha den, eller hur? Nom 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 nom. Nom nom. Skriv i kommentaren om du vill ha den här mackan. Jag vill ha den lätt. 100 spänn. Nom nom nom. Det var han som åt den. Tyckte han var bra nu då? Ja. Vad var det för svag? Åh nej. Det behöver lite mer värme på det där. Nej, vi måste försöka igen. What? Jaha. Förbaskat. Okej, jag gjorde bara om trialen. Man fick ha kvar ingredienserna när man gjorde dem igen. Så det var ju väldigt tryst. Men jag bytte till mig mustard. Lite senap. Det var typ enda alternativet. Det fanns en grej till jag kunde pröva. Men jag tror att det där blir... Jag tror det blir bra. Annars bara la jag på alltihopa igen. Nam! Nam, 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 nam! Åh! Oh, skåp! Ja, den var bra. Ja, det är bra. Det är bra. 100%. Tasty Dunny Original. Där är den. Där är den. Den andra lät godare tror jag, macka, men... Wow. Wow, så himla gott. Det gillar jag. Oh. All right. Ja, du klarar av min trial, min vän. Tack. Oh, super spicy sandwich. Let's go. Tack. I did it. Wow, det här var galet. Det här kommer jag aldrig glömma bort. Inte jag heller. Det var en macka att minnas. Får jag ändra mitt team? Jag vill ha en till. Jag vill inte vara Mew som min secondary. Jag vill ha en annan för det, men det har varit nice. Sure, whatever.
Det går säkert bra. Okej, vi kör. Nej men, vi gör det i regnet. Känns perfekt. Perfekt läge för dig. Av den minuseffekten. Sådan är. Nu kommer historien, kommer jag komma ihåg den här stunden som stunden där du nästan förlorade. För du förlorade, nej, för tusen, jag kommer vinna, inga bekymmer. Jag är Crispin, Elite Four, representanten här. Om du vill vinna så måste du, ska vi slåss. Då gör vi upp. What? Okej. Come on, man. Oh, Rotum. Okej. Nu snackar vi. Wow, den här gången ska vi köra hårt. Nu så det brinner. Oj. Okej. Vi kör en hydropump. Vi kör den på Rotum. Talon Flame Freya. Bra, blir av med. Den är snabb. Jag undrar om jag är snabbare. Det var jag inte. Den är snabbare, alltså. Åh, vilka levlar var det? Tänkte jag inte ens på. Mina vattenattacker! Wow! För du dåsa ner mina eldar sådär? Inte okej. Okay. Thunderbolt, vad det var rätt för! Aj. Du, din nedrans. Nedrans du. Du, det är bara flying på alla också. Undra om ground kommer vara spelat bra då. De har ju levitate, tänker jag. Earthquake, levitate, fissure då. Accuracy 30%. Ja, vi kör. Psych. Vet du vilken starkare? Ja, close combat, tack. Vi kör på Rotum då. Flare Blitz. Nej, just det. Jag glömde bort det. Håret. Jag glömde bort att håret gör det. Just det. Det, ja. Här lär jag mig långsamt, hörni. De plöjer. Stå på lägg. Close combat. Heja. Jag hade hoppats på mer. Ja, men det är fine. Rocky Helmet. Nu tar vi det lugnt här, min vän. Holy moly! Skämtar du med mig? Allt gör så ont. Nej, du vet, vi måste ta in Mjauser. Mjauser får hålla ställningen här, alltså. Mjauser! Hur ska det här gå? Sacred, vi tar den på den. Och så gör vi en till sån på dig. Sacred Sword! Ah, det gick inte ner! Sluta, vad du tål så mycket. Nej, men sluta. No. Aj. Wow. Aj. What? Oh, på Mew. No. Hur vågar ni? Det är fine. Fine. Flare Blitz. Nej, men nu tar vi det lugnt. Just det, den är easy, ja. Nej. Wow. Bara player. Holy moly. Oj. Tror att Kirby får komma in. Camera. Snyggt. Okej. Wow. Det här gör ont, men det är fine. Jag tänker att du som är snabbare, du får nog köra på Sacred Sword. Och du får... Vi får göra en... Jag tror jag måste göra en Max Potion. De plöjer så hårt här. De är så bra. Det gillar jag inte. Stå på lägg. Eller jag gillar det. Det är coolt. Det är fine. Mjauser kan ta det. Sacred Sword! Hurt by the Rocky Helmet. Not cool. Bam, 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 bam. Heat wave. Mjauser, nej! Det här går inte bra. Jag glömmer bort att den är is hela tiden. Holy moly, jag är mer sämst att få kvar. Har de bara en kvar å andra sidan? Det är bra. Då kanske jag kan, om jag ressar
Ja, Mag Mortar också, okej. Okay. Om jag ressar Mew, då kan jag nog ta ganska mycket. Jag hoppas på att Sunny Day försvinner någon gång. Är den kvar för evigt? Det tycker jag inte om. Vi tar en sån. Och vi tar en sån. Revive, revive på mina två som kan vattenattacker. Inte för att de kanske kommer göra dem. Vi får se, vi får se. Den här... Au! Wow! Okej, okay. Jag förstår när de är strong. De här vi möter nu alltså. Ja, nu kan jag inte göra nu. Mina gubbar är feintade, vad skulle du göra? Sunlight faded! It's my time to shine! Vad tycker du om eld om vattenattackerna då? Jag vill bli av med hitmortar som kan göra så mycket rackartyg, va? Om vi testar... Vänta, vad har du för special? Blir inte du insekt? Det är inget bra. Magmortar kan jag göra på båda två. Det tycker jag inte om. Det blir drake, det gillar jag inte heller. Det blir fel. Hydropump. Vi gör det på Magmortar. Missar du? Nej, bra. Okej. Okay. Oh, wow! Wow! Du tålde mycket. Ah, det var en berry du åt. Okej, okay, okej. Okay. Thunderbolt. Oh, nej. Oh, nej. Oh, no. Okej, okay, okej. Okay. Oh. Woo! Ah, stopp! Vänta. För nu, när den tog där berries, gjorde den inte har den två kvar efter de där. Bro, det här går inte bra. vi kör, det kommer rika direkt med på den. Vi kör ändå. Vi måste köta ut Meowser. Nej, inte Sunny Day! No! Det vill jag inte vill du ska göra. Okej. Ja, men Meowser, du måste ta ner. Det är fyra kvar. Det här går inte. jag var hoppfull. Jag var hoppfull länge. Det är fine. Nästa steg måste bli av med Camerupt nu. För den andra verkar så hög defense. Men den andra, kommer jag bara eldattacker på mig. Då är jag ju körd. Jag har inte en chans då. Så vi måste köra Sacred Sword på Magmortar. Jag ska ha gjort Sheer Cold egentligen. Nej! Stopp! Okej. Okay. Så kan det gå! Det är fine. Jag måste byta runt i mitt team lite igen. Sen köttar vi igen. 11 000 kostar det här. Det gör lite ont. Så kan det gå. Okej, okay, så. Jag bytte in massa andra. Jag tänkte inte alls mycket på elements nu utan jag tog bara in några favoriter bara för skojs skull. Ska vi se om det blir någon skillnad. Men det blir lite pinsamt om det här inte funkar för jag typ kan in några mer starkaste. Men det var verkligen så här, det var mer som att jag bara, vi prövar bara för skojs skull. Bland annat kommer vi få se en av våra gamla favoriter kommer tillbaka nu, så det blir ju härligt. Nu kör vi igen. Let's go! Crispin, nu ska vi se. Nu ska vi se om du har lite mer. Walking Wake och Jackie, let's go! Nu bränner vi maten. Nej du. Nej, inget sånt där inte. Är vi snabbare än? Det är vi ju inte. Vi kommer inte vara snabbare än dig. Så då köttar vi ner den där. Och, är den här direkt som ground och de är levitating så det kommer inte funka. Så då kör vi istället... det var inte alls meningen att trycka på den, men okej, vi är close combat på dig. Brave Bird! Det är så du ska göra den där eldgrejen. Okej. Du köttar ner sådär istället, så jag förstår. Will-o-wisp! Nah, sänder eld på Jackie. De är så less på den, den är inte rädd för den. Den är så höglevlad. Det är fine. Det är fine, min vän. Haja! Close combat! Bara bli av med den.
Jo, men det är Talent Flame egentligen som jag tar på. Vad är det som händer? Var kom all den där skadan ifrån? Ja, bra fråga. Ja, det är Jackie. Jackie är crazy. Jackie är crazy. Rocky Helmet. Nej, det är fine. Ja, okej. Au. Men den fortfarande gör illa mig ganska mycket. Den kommer förmodligen göra Brave Bird på mig. Executor. För du vill verkligen bli av med... Okej, jag förstår. Men då gör jag en flamethrower på dig. Och Shadow Punch kan också göra på dig ifall inte... Ta inte ner med den. Ah, det gjorde det! Din rackare! Jag trodde faktiskt att jag överleva ett slag till. Det var en chansning, men det är fine. Talonflame, nu kommer nästan ner flamethrower. Bort med dig. Det räcker inte det alltså. Nej, inte okej. Jag blir ledsen i ögat. Wow, då ser ut de där eldarna. Det är ju crazy. Ja, lite crazy. Ska du heala dig själv nu också, bro? Alltså, han har verkligen kittat upp sina Pokémons. Alltså, jisses. Psyshock! Ja! Au. Okej. Då kommer du komma in där. Du kan göra eld med den. Jag är lite sugen på att ta ner Talonflame. Kan vi hoppa in med den då? Vi tar in Mew nu då. Mew, vi måste ta ner Talonflame. Det kommer förmodligen göra Sunny Day. It's a sunny day. Men då kommer Executor åka om det är det du väljer att göra. Så vi gör Talonflame på den. Ah, just den där. Ja, men då får jag boost på min flamethrower i alla fall. Det var lite grann det jag tänkte kan vara en grej. Oh! Special attack. Ja, det visste jag inte var en grej. All right. Ja, jag får inte ner den nu i alla fall. Men vi får definitivt ner. Det borde räcka med den boost vi får här nu. Ja, precis. Då åker den ner direkt. Snyggt. Hehehe. Vad säger du nu då? Oof. Camera upped. Ja, just det. Då ska vi se här. Om vi då gör Dragon Pulse på dig. Och du är ju buffad nu. Vi tar ner den så mycket vi kan. Roost! Nej! Det var mycket mer jag hade hoppats att den ska göra. Tack. Bra att jag attackerar båda två med den också. För nu kommer Walking Wake ta ner den, tror jag. Yes! Ner med dig! Talonflame var så snabb! Så galet snabb, verkligen. Earth power. I don't. Uff! Okay, vi håller det. Magmortar. Oh, det är den här... nu är det samma team-up här igen, va? Men det är ju det att jag inte vill... De är så neddragna, de här. Kan jag göra Thunder Wave? För att sega ner dem lite grann. Och potentiellt missar vi gör det på Magmortar. Om inte han har det där Barret som gör så han kanske... han kan ta bort den kanske. Vi får se. Nej, bra. Thunderbolt. Aj. Okej, det är bra. Du klarar det. Earth Power. Okej, du klarar det inte. nej, not cool. Not cool! Alright, okej. Okay. Nu ska vi se här. Då om vi kör in Lampman. Det var verkligen bara en chansning. Ja, vi tar in den. Ta in Lampman. Let's go! Lampman. Det var inte en tål eld. Det var lite grann det som var mitt hopp på den. Men om jag kör Energy Ball på den. Kanske. Och du kör Psychic på den. Kanske räcker med den där, vi får se. Ja, det räckte med den. Okej, ja, men då var ju Energy Ball ganska dålig på Magmortar. Om inte attackerar den som kommer fram där förstås, det tror jag inte är en grej. Nej, precis. Den attackerar innan. Ej. All right. Men Special Defense försvinner med den. Det var där lite grann jag tänkte kan vara bra, men... not very effective. Du är ändå lite skadad tycker jag, men all right. Alltså, du har så snabba Pokémons alltså. Vad gör Poltergeist? If the target isn't holding item. Ooh. Den där höll väl lite item, inte den grej. Det var väl grejen. Psychic kör vi ju på Blaziken där, precis. Den har vi den.
Och nu terroriserar vi. Nu kör vi. Blaziken är det som gör det. Okej, jag trodde han skulle göra det för Magmortar. För han hypade upp det så mycket innan. Okej, okej, okej. Jag förstår. Men jag hoppas ändå på att jag ska få chatta den lite grann. Men den är eldbosad som tusan alltså. Så... det här kan göra riktigt ont. Lite sugen på att lägga Thunderway på den. Stone Age. Poltergeist, kom igen. Yes. Woo! Lots of damage. Okej, vänta. Sunlight faded, snyggt. Okej. Lite sugen på att om jag då gör en max potion på dig. Nej, och sen så tar du jag Thunderwave på Blaziken. Jag vet att jag kan ta ner Magmortar också, men jag var lite så här. Det känns smart för att ta ner den liksom. Ta ner hur buffad den är liksom. Om inte den attackerar mig först nu så det kommer göra jätteont. Temper Flare. Vad gör den? Okej, all right. Nu chillar vi. Nu tar vi det lugnt där. All right, snyggt, tack. Snyggt, tack. Sunny day. I freaking knew it. Nu måste jag ta ner Magmortar. Less på honom. Men han har inte någon till efter det. Nu har inte du någon bra attacker med dig, så jag tror istället att vi tar en till max potion på Mew. Men Mew, du tar ner Magmortar, borde räcka även om han stannar dig. Max potion, tack, jag behöver den. Jag vill inte att Mew ska sticka. Vi behöver den. Ej. Det gör lite ont när striden alltså. Just det, jag hade buff. Jag glömde bort att det var det. Tack direkt. Yes. Can't use it. Doesn't matter. You're down. You're done. Yes. Temper Flare. Och du jobbar på Mew, okej. Okay. All right. Speed boost för enda gång alltså. Jag tror jag fortsätter med det här, för jag tror att de kommer fortsätta attackera Mew. Alltså Mew kan ju bara chatta på med den här då. Och du har visserligen Sunny Day, men det är ändå, tror jag. Jag vet inte om det blir som en bara som en effektiv då, men det är fortfarande så pass stark. Nej, det är inte så pass stark. Jag ljuger. Tempered Flare! Ja, jag ser vad du gör. Speed boost som tusan. Snart kommer det vara snabbare än debuffen alltså. Ja, men lägg på en sån där. Det tror jag räcker faktiskt. Och så tar du den. Cure potion. Yeah. Ja, temper. Du är snabbare. Stopp och belägg alltså. Wow. Woo. That's a lot of damage. Close combat. Där. Wow, det räckte. Let's go. Woo! Hahaha. Jag tog i mina de bästa. Så och ändå var det inte, du vet att det var inte garanterat där ändå, så det var galet. Wow, nej, jag skäms. Jag ville vinna men jag förlorade. All right. Bra jobbat min vän. Holy moly, jag måste verkligen hitta ett nytt team med nya gubbar för det, och levela upp dem lite grann, för gissas för mitt team inte gått så jättebra för. Men jag tror också att min bästa just nu, Meowster, de var supereffektiv mot den här, i och med att allting var eld. Den är is, så kan det gå, men vi klarar det i alla fall. Elite Force Crispin defeated. Let's go. Du får också en favorit moves här. Temper Flare. Just det. Jättebra. Okej, tack. Hej då, kompis. Ja, visst. Det är svårt att hantera temperaturen när man lagar mat. Så
Men kör hårt i resten av striderna. Okej. Okay. Det blir jättebra. Mugmortar. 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 Tack. Super epic. Ja. Oh. Yay. Champion in making. Ja, hur är läget? Oh wow. Det var galet. Bra jobbat. Han är inte en pushover alltså. Ja visst. Hans matbladen är rånice också. Så tänk på att smaka en macka ibland. Så här. Lycka till. Okay. Men han är ju också en av Elite Four. Hur har han tid att vara här? I don't get it. Hörrni, det här var ju trevligt. Riktigt nice. Lite känns det att jag bytte till med mina bästa för den battlen. Men det var ändå nice att se mina gamla vänner igen. Alltid härligt. Jag orkar inte fixa nya. Men jag tror jag byter bort dem in i mina boxar nu. Och så sen så kör jag in och kollar läget i det nya området. För då, vi ska nog gå, undrar om vi ska, jag tror jag tar draken sist. Så vi ska nog hit och det är, och här vill vi ha eldattacker. Där finns det fler Seedrids och sådär. För det hit upp ska vi gå sist tror jag. Så vi har ju Fairing och vi har Steel som är såhär svåra. Steel kan man ju ha eld mot i alla fall. Så Fairy blir jag osäker, men det är spännande. Vi kör vidare, det blir awesome. Tack för att ni tittat, nästa gång, det är som då. Hej då!